Nej, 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 nej. You didn't, Vlad. Har Vlad precis fuckat upp sin YouTube-karriär? Hörrni, det brinner på YouTube. Någon borde hämta en vattensläckare. Eller, ska vi kasta lite mer ved? Hörrni, Vlad får enorm kritik just nu, okej? Efter att han laddade upp sin senaste video. Och jag tycker att Vlad själv kan få förklara för er följare vad det är han har gjort. Rulla klippet. Men det är att jag har släppt en video på YouTube där jag kollar och jag dömer. Jag betygsätter även tjejernas sexuella beteende på TikTok. Så jag säger min personliga ärliga åsikt om vad jag anser är sexuellt. Jag vet att det är tabubelagt och det är exakt därför jag gör det. Och ni som känner mig vet att jag står för att man ska leva och göra precis som man vill och känner för att livet är alldeles för kort för att bry sig om vad någon känner, utan att man ska bara köra sitt race. Wow, okej, okay. Vlad, du är fucked. Vlad gjorde en video där han bedömde väldigt unga tjejers sexuella beteende på TikTok. Det där är bara fucked up. Men i alla fall, han fick enorm hatstorm i hans kommentarsfält. Men det var inte allt, för våran influencer Robin Hood Philip Dickman kommer in med en sjuk jävla rant. Och vi alla vet att får man en rant ifrån Philip Dickman, då är man fucked, okej? Okay? Han är bäst i Sverige på rant, punkt slut. Okej, okay, så Philip Dickman gick på Vlad hårt i den här ranten, okej? Okay? Han uppmanar följare till att kontakta Vlads nätverk, antagligen för att få Vlad sparkad. Han uppmanar folk till att kontakta samarbetspartner till Vlad, antagligen för att Vlad ska bli cancelled där och inte få mer samarbeten med de här företagen. Han uppmanar också folk att kontakta tidningen för att uppmärksamma det här problemet ännu mer. Och det dröjde inte länge innan tidningarna snappade upp det här. Vi har Nyheter 24, vi har Expressen, vi har Aftonbladet. Och jag tycker vi kan ta och läsa lite av vad de skrev innan vi går vidare i den här nyheten, för att tro mig, det händer mycket mer saker längre fram här. Jag försöker ta allting i kronologisk ordning. Vi får se hur bra jag lyckas med det. Men i alla fall, Nyheter 24 skriver så här. Vlad Racer möter hatstorm efter en video där han betygsätter unga tjejer på TikTok. Filip kontrar tillbaka på hans story med att du ville ju ha uppmärksamhet, här har du gubben. Vi kommer till Filips rant, okej? Okay? Den kommer, tro mig, trust me. Men innan vi kollar på den så läser vi upp vad det var Aftonbladet skrev. Kritikstorm efter Vlad Racers YouTube-video rankar små flickor. Stor ilska mot YouTuben och Melodifestivalartisten. Idag, mina vänner, är vi samlade här för att jag ska bedöma skiten ur tjejer. Så börjar Vlad Racer 27 YouTube-video där han betygsätter hur sexuellt olika tjejer dansar på TikTok. Följarna rasar på sociala medier och flera stora influencers har reagerat på vad de tycker om ren objektifiering och sexism mot minderåriga. Humorprofilen sjukt vidrigt. Och mycket riktigt, videon fick tittarna att reagera starkt och många kommenterade ilsket på Vlad Racers sociala medier. Influencers som Maja Nilsson Lindelöf 27 och humorprofilen Philip Dickman 24 har rasat på sina Instagram stories. Att så offentligt ranka små flickor på en skala om hur sexuella det är när det gör något så oskyldigt som att dansa är för mig sjukt vidrigt, säger Philip Dickman till Aftonbladet. När Aftonbladet når Vlad Racer säger han att han vill svara på frågor via mail, men har i skrivande stund inte återkommit. Okej, hörni, Philips rant var inte bara sjukt jävla bra, den innehöll sjukt bra kritik och även väldigt bra budskap. Jag tycker vi tar och kollar på hans rant. Rulla klippet! Välkommen tillbaka till kanalen, hoppas du mår riktigt bra idag, alltså wow! Vi ska kolla på tjej från TikTok och jag kommer rata dem. Japp, från 1 till 10, pappas ängel till haram. Vet du inte vad haram är? Googla haram, det är perfekt beskrivning. Det som vi kommer se idag. Det är knas, okej? Okay? Jag tycker tjejer viker ut sig alldeles för mycket på nätet just nu. Och jag vet att jag är kille och att jag egentligen inte har någonting att säga om det här. För att alla tjej-influencers, väldigt stora influencers, som tjänar bra cash på att lägga ut bilder på bikini, säger att det är okej. Okay. Självklart säger de att det är okej okay för att rättfärdiga det de gör. Men sanningen är, jag tror inte att 12-åriga, 13-åriga tjejer förstår vad de gör när de lägger upp sånt där. Och vart fan är föräldrarna? Idag, mina vänner, vi samlade här för att jag kommer döma skiten ur tjejer idag. Japp, prenumerera nu. Någon måste göra det. I mean... Ja, fan, det här är illa. Det här är illa. Jag gör det här för att göra världen till en bättre plats, okej? Okay? Jag vill bara säga det.
Oh jävlar, jag inser nu hur hårt den här videon kan backlasha. Oh god, svensk manlig profil dömer minderåriga tjejer från TikTok, nej! Först och fucking främst vill jag inleda allt det här med ett meddelande från djupet av mitt hjärta. Fuck you! Vi kan börja där! Utöver det så baserat på personen i fråga nu story, så är det väldigt tydligt, han inleder med att han misstänkte att han skulle få kritik, men han vägrar ta bort videon även efter all kritik, för han vill utnyttja det för ett tillfälle för att växa och utvecklas. Han ser provokation som en möjlighet för honom att utvecklas, när det egentligen handlar om att han är väldigt irrelevant. Och detta är hans sätt att få uppmärksamhet. Habibi, vill du ha uppmärksamhet? Jag kan ge dig, inget problem, låt oss köra. Det finns väldigt mycket att gå igenom, så försök hänga med här för jag ska bryta ner så mycket som möjligt. Först och främst, bara att du sexualiserar småbarn, vad är fucking normaliserat pedofilibeteende det som pågår, inte nog med att du offentligt umgås med en anklagad våldtäktsman? Att bedöma små tjejers TikTok-danser på en skala från hur sexigt eller hur okej, eller är det här rätt, är det här fel? Varför? Varför ens gå dit? Varför sexualisera småbarn som uppenbarligen har roligt när de dansar? Ser du fucking problematiken i det? Ser inte du hur du normaliserar pedofilibeteende, din fucking idiot? Och innan jag fortsätter, jag vet att det är många företag jag jobbar med och många fucking nätverk och grejer som avråder mig för att göra den här typen av video. Ni blir väldigt obekväma med det. Vill ni boykotta mig, boykotta mig. Vill hela fucking influencer Sverige hata mig? Vill ni som har, den här killen har fucking 500 000 följare, vill hans nätverk gå in i mig? Vill ni skicka advokat och göra vad fuck? Jag bryr mig inte. Här går ni långt fucking över gränsen, så låt mig fortsätta. Låt oss nu gå in på hela problematiken att han flera gånger i videon, utöver att det är en del av hans skala, bedömer hur dålig dotter hon är. Oj vad dina föräldrar hade varit stolta över dig. Det här är extremt problematiskt, för det är ett förstärkande av objektifiering av kvinnor. Låt mig förklara varför. Jag som man kommer alltid dömas för mina handlingar, i alla fall det mesta av tiden. Medan kvinnor växer upp med att som små döttrar är deras värde baserat på hur bra dotter du är. När de fucking gifter sig är deras värde baserat på hur bra fru de är. När de väl blir en mamma är deras värde baserat på hur bra av en mamma de är. Kvinnor i sig har inte ett självständigt värde, utan det bara är i relation till andra. Något du fucking förstärker med den här videon. Fucking bortse från att du sexualiserar småbarn. Låt oss fucking bortse från det helt och hållet. Kvinnor har rätt. Om de nu vill posera fucking naken, okej? Okay? Om de vill gå och twerka, om de vill fucking gå och spela in en porrvideo, de har rätt. Fuck de vill med sin kropp. Du som man har inte rätten att peka på dem och säga om det är rätt eller fel, något du uppenbarligen redan är medveten om, men ändå fucking väljer att agera på det. Fucking skräp. Utöver det, en kvinna får sexualisera sig själv. Du får inte sexualisera henne. Det är stor skillnad. Vill hon vara fucking naken? Vill hon twerka? Vill hon spela en porrfilm? Hon får göra det. Det är vi som inte får sexualisera dem. Det är stor skillnad. På samma sätt som jag får fucking göra vad fuck jag vill med min kropp, du har inte rätt att göra det bara för det. Vill jag fucking skada mig? Vill jag fucking kutta mig själv eller skära mig själv? Förlåt, triggervarning, men nu är jag arg. Jag kan göra det mot mig själv. Du har inte rätt att göra det mot mig. En kvinna har rätt att göra vad fuck hon vill med sig själv. Du har inte den rätten mot henne, din fucking idiot. Förstår ni konceptet? Bara för att vissa kvinnor väljer att sexualisera sig själv, de har rätt att göra det. Vill fucking Cardi B och Megan Thee Stallion göra en fucking musikvideo där de är väldigt sexuella, de får göra det. Det är deras fucking kropp. Det innebär inte att du har rätt det. Att gå och peka på andra kvinnor och säga hej, det finns andra kvinnor här, så som du säger. Det finns influencers som laddar upp bilder i bikini. Av den anledningen sexualiserar de sig själv och då får jag sexualisera andra kvinnor. Vad är fucking bristande fucking logik? Eller fucking gris berättigande beteende är det som fucking pågår? Hör inte du vad du fucking normaliserar? Det är som att jag ska säga att bara för att en kvinna fucking pullar sig själv att jag har rätt att pulla vilken kvinna jag vill. Hör du inte, din fucking idiot? Gå inte in och mordhota honom nu bara, för då kommer jag och alla andra som kritiserar honom bara få skit. Vad ni ska göra är, ett, sprid den här storyn, om den är till någon hjälp överhuvudtaget. Skriv till tidningar, låt oss fucking ändra det här, för jag orkar inte med hot och fucking hat funkar inte. Och det, uppenbarligen räcker inte att bara lägga press på dem. Skriv till tidningar, skriv till varje fucking sponsor han någonsin jobbar med, vad han är för typ av skräpman. Skriv till hans nätverk om de supportar den här typen av skit. Och jag bryr mig inte om jag tillhör
nätverk, för jag vet inte just nu om jag gör det eller inte. Men skriv till alla som någonsin jobbar med honom om vilket typ av beteende han normaliserar. För även efter hans kritik har han vägrat bry sig. Uppenbarligen är den här en man som inte bryr sig. Han skiter i att han skadar er. Allt han kommer bry sig med hans visningar och uppmärksamhet han får. Låt oss ge honom uppmärksamhet. Och låt oss ge varje fucking sponsor och varje fucking samarbetspartner han någonsin får samma uppmärksamhet för att lägga fucking press. För det här funkar inte längre. Fucking dra åt helvete. Okej, så efter den här ranten var det sjukt många influencers som valde att dela Philips rant på deras Instagram stories för att visa tydligt vilken sida de stod på. En av de absolut största influencerna, Joakim Lundell, var en av dem som delade Philips video. Vi kan rulla det här klippet. Och vill du lära dig någonting kring problematiken kring det här så borde du kolla Philip Dickmans story. För jag kan inte säga det bättre än vad han sa det själv. Så då tycker jag det är bättre än att försöka upprepa det han säger. Så länkar jag en story här så kan ni gå in och kolla själva. Det är ett lärande och faktiskt angriper problemet på ett konstruktivt och bra sätt. Och ett förklarande sätt så att folk kan förstå vad det är som är fel. Så... verkligen cred till hans story som beskriver problemet. Okej, så en kort stund efter att Joakim Lundell hade delat Philip Dickmans rant på hans Instagram story så väljer Jocke alltså att komma ut på sin story igen och meddela sina följare att han ångrar att han delade Philip Dickmans rant och att han inte står bakom det Philip säger i den här videon. Han menar på att han inte hade sett klart hela ranten och var lite för snabb med att hoppa på det här tåget och dela vidare den här ranten. Jocke menar på att han inte kan stå bakom Philips rant. Då Philip i hans video går till personangrepp och inte pratar om problemet i sig. Jocke menar väl på, om vi ska ta som ett exempel, att han tycker inte att man bör kalla Vlad för en idiot utan mer prata om Vlads handlingar som idiotiska. Var jag tydlig? Jocke, förklara bättre. Rulla klippet. Nu är det faktiskt dags för mig att äga ett misstag jag gjorde. I mina tidigare stories så länkade jag Philip Dickman så att ni borde gå in och titta på hans stories för att han förklarar det här problemet bra. Och jag tog del av en story där han pratade generellt om problemet och problematiken kring sexualisera kvinnor, vilket var jättebra. Men jag kanske länkade honom för tidigt där, för när jag kollar resterande story så känner jag, det här kan jag absolut inte stå bakom. Och jag känner att det här känner jag igen, det har skett fler gånger. Och jag vill, om du tittar på det här, se på samma sätt som du vill att folk ska ta åt sig och det du säger att du kan ta åt dig och det jag säger. Och det finns väldigt stor problematik i saker du säger. Nummer ett, du skriker typ genom hela. Nummer två, du använder, jag kommer inte ihåg om du kallar honom skräp eller smuts. För använder du personangrepp och du lindar ofta in i humor att komma undan med att mobba dem. Det är inte okej att mobba människor. Även om du tycker att de har gjort fel och att du brinner. Jag förstår att du blir förbannad. Men någonstans så måste du faktiskt hålla igen. Och lite där kommer du undan. Alltså Philip Dickman kommer undan väldigt många gånger med att linda in mobbing i ett faktiskt bra budskap. Och jag tror det har att göra med kanske att Philip brinner väldigt mycket för sin sak. Det blir väldigt mycket känslor och kanske kommer ut fel ord. Men när personangrepp, ibland har jag sett att det har rört någons utseende. Även vad den personen än har gjort så sänder det ut en signal. Även om du skriver så här, gå inte in och hata, jag står inte bakom det. Det blir väldigt svårt och ett dubbelt budskap för människor när de ser det. När de ser dig sitta och kalla skräp och smuts. Aha, vi ska inte hata, men Philip kallar det personen skräp och smuts. Och det kan hända att du tycker att människor som gör på ett sånt här sätt är skräp och smuts. Men det blir inte informativt och det blir inte bra retorik att använda till dina följare när du ska förklara. Bättre att du går in i ett rum hemma och pratar med dina vänner och säger, fy fan vilken jävla smuts som gjorde så här. För jag respekterar att du kan tycka det, du får tycka det. Men sänd inte ut det när du har flera hundratusen följare. Jocke sa också massa bra grejer på sin Instagram story. Bland annat så pratar han om klimatet på YouTube nu där alla ska försöka cancel varandra. Men vi ska prata lite mer och kolla lite mer på det lite längre fram i videon. Först tänker jag att vi kan kolla på det Jocke la ut först där Jocke pratar om att han tycker att det är för jävligt att folk just nu hänger ut Vlad på sina Instagram stories istället för att skriva till honom privat. Han menar på att om du känner honom och måste dela det här offentligt istället för att skriva privat, då brinner du inte så mycket för frågan utan då vill du mest se bra ut
framför dina följare. Vi kan ta och kolla på den här videon. Den var jävligt intressant. Rulla klippet. Jag hade inte tänkt att uppdatera min story idag överhuvudtaget, utan jag har varit iväg på inspelning hela dagen. Kom precis hem, jag har typ inte haft mobilen på hela dagen. Och hela min DM är full av meddelanden då, utav människor som tycker att jag ska ta mot en video Vlad har gjort. Jag fattade inte först ens vad det gällde, i och med att jag inte haft mobilen. Nu i efterhand har jag gått in och tittat och sett videon. Absolut, den är helt fucked up. Och, men jag kände att varför ska jag behöva lägga ut en story om det? Jag känner Vlad, då är det bättre att jag skriver direkt till Vlad personligen, vilket jag har gjort. Sagt, videon är helt fucked up. Vad i helvete tänkte du med? Äg ditt misstag, be om ursäkt, tänk om, gör rätt, förändra tänket. Jag känner inte att jag behöver lägga ut någon story som leder till mordhot och hat när det gäller en person jag känt i så många år. Och jag vill inte heller stå bakom det, för att jag tycker de här dreven som ska vara mot allt och alla hela tiden har gått away för långt. Utan jag säger det ganska tydligt här. Jag står absolut inte bakom videon. Det är helt idiotiskt det han säger. Det bidrar till en rad kedjereaktion utav dåliga grejer genom den här videon. Det är inte bara dåliga, helt vidriga saker. Men jag känner att jag kommer inte säga bekantskapen med personen på grund av det här. Det har ingen rätt att sätta press på mig, men jag kan sätta press på honom att ändra ditt tänk, skärp till dig. Och jag tycker att det är bra mycket sundare. För det är människor att vara bättre. Hat och mordhot står jag aldrig bakom vem det än gäller och vad personen än har gjort. Utan konstruktiv kritik tycker jag är det bästa. Och där bör influencers ta till varann. Och känner man varann så kan jag tycka att det är bättre att gå direkt till personen. För känner man varann, varför skulle du lägga ut det på din story? Det är ju bara för att du vill ha tittare. Det är ju enda anledningen. Och sen en ryggdunk och sen att du hänger på drevet. För annars får du skit för att du inte har hängt på drevet. Jag tycker det är jätteviktiga problematiken kring den här videon, för den är extremt problematisk att det här kommer upp till ytan. Men jag tycker också, har du lagt ut det på din story och känner Vlad i fråga men inte har skrivit privat, då undrar jag varför. Då kan du ju inte brinna så jättehårt för den här frågan. För om det nu den här videon gör dig så irriterad, då behöver du inte skriva upp det så att andra ser det. Skriv då privat till personen också. Jag tror att personen kommer förstå mer, respektera mer och lyssna mer. Annars blir det ju bara så här, jag la ut det här för att se bra ut inför andra. Okej, om du inte känner personen, då är det väldigt svårt att skriva. Men absolut, det kan vara bra att skriva ändå så här. Vi känner inte varandra, jag tycker bla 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 bla. Men det behöver inte bara ske ordentligt hela tiden. Det första jag gjorde när jag hade sett videon, jag skrev till Vlad. Och det kan Vlad bekräfta. Jag har skrivit, tagit avstånd ifrån videon och frågat, vad fan sysslar du med? Men resten tycker jag är väldigt fucked up alltså. Och för att förtydliga nu så gäller det där jag sa då, absolut så ska man ta upp problematiken offentligt, i och med att den här videon har gått ut till många människor, så att de människorna förstår att det är problematiskt och det är fel att göra på det här sättet. Men om man har en relation till personen i fråga, då tycker jag det är pretty fucked up att bara lägga ut det offentligt men inte skriva till personen. Det känns inte som att man helhjärtat brinner för att den här problematiken är fel då. Och när det tas upp offentligt så tycker jag det är väldigt viktigt att inte bara fokusera just på Vlad, utan prata generellt kring problematiken kring det här ämnet. Det tycker jag är jävligt viktigt att vara väldigt generell över det hela också, så att det inte bara att nu tar man upp det idag, det gäller den här personen och sen tas det inte upp mer, utan att man tar upp det generella, i och med att det är fler personer än personen i fråga som gör de här övertrampen och de här felen. Sen har jag väldigt svårt för människor som inte kan äga sina egna misstag, utan att man kan gå ut och kritisera någon annan. Men när man själv bara pissar på pandemilagarna, fäster i smyg hur mycket människor som helst, tar inget ansvar för det, ber inte om ursäkt för det, alltså bara skiter totalt i, nonchalerar det. En fråga som väldigt många andra också brinner för. Men man kan hänga på ett drev emot någon annan, där tycker jag också är totalt fucked up. Okej, så efter det här kommer alltså Vlad ut med ett svar på hans Instagram och han säger kortfattat att han inte tänker ta ner sin video och istället tänker få igång någon form av debatt. Jag vet inte, rulla klippet. Som förväntat så fick jag en hel del kritik på min senaste YouTube-video. Jag vill bara säga att jag uppskattar den brinnande entusiasmen och jag tar den kritiken och tror det eller ej, men jag har självinsikt i vad jag gör. Och det kommer en svarsvideo på det alldeles strax. Och jag vill bara säga tack.
tack för allt ni skriver och den kritiken som ni delar med er. Jag tar verkligen in det. Jag har varit själv lite osäker på det här förut, men nu vill jag verkligen göra någonting bra av det. Så jag kommer inte ta bort videon, utan jag kommer föra vidare diskussion och låt oss prata, låt oss snacka och låt oss förbättra oss. Men det är att jag släppte en video på YouTube där jag kollar och jag dömer. Jag betygsätter även tjejernas sexuella beteende på TikTok. Så jag säger min personliga ärliga åsikt om vad jag anser är sexuellt. Jag vet att det är tabubelagt och det är exakt därför jag gör det. Ni som känner mig vet att jag står för att man ska leva och göra precis som man vill och känner för. Att livet är alldeles för kort för att bry sig om vad någon känner, utan att man ska bara köra sitt race. Så jag tror inte någon jag nämner att så här får du inte göra, utan jag säger bara det här är sexuellt. Så jag gör vad ni vill, men det är så här, det är klart du kommer döma, så jag är inte riktigt rädd för att säga vad jag känner och tycker. Tvärtom, jag tycker det här är en bra grej. Jag vet att efter en sån här het diskussion så kommer både jag växa och ni. Man blir klokare, man blir smartare, man delar med sig av åsikter. Det här är det bästa som kan hända. Så tack för all kritik, och har ni inte sett videon så kolla in på det. Okej, så Joakim Lindell kommer sedan ut på sin Instagram story igen, där han är jävligt förbannad över klimatet på YouTube och över hur alla vi influencers hela tiden ska försöka förstöra för varandra och trycka ner varandra och försöka cancel varandra. Okej, så viktigt att poängtera här är att Jocke inte tar Vlads parti. Han säger klart och tydligt att han tar avstånd ifrån Vlads video och det här beteendet. Han vill mer prata generellt om problemen överlag och hur klimatet är på YouTube. Vi kan ta och kolla på den storyn också. Rulla klippet. Jag satt och pratade med en person, jag behöver inte nämna personen vid namn, och vi båda verkligen kände samma sak. Jag vet inte om ni följare också känner det, att jag mår så jävla dåligt idag på grund av allt det här med Vlad, för att hela nätet har blivit så jävla toxic. Och det är så hela tiden. Det är som att man bara går och väntar på en ny person och bara trycker ner i botten med all hat och sånt man har samlat på sig i flera års tid. Bara trycka ner personen. Det handlar inte om att man vill lära någon. Det handlar om att man bara vill trycka ner någon så långt det bara går i skiten. Och jag mår så jävla dåligt. Jag märker att jag inte är lika aktiv på stories, kollar Instagram på samma sätt, för jag vill inte se det här. Jag mår så jävla dåligt, för det handlar inte om att lära upp människor till att bli bättre, utan det handlar om att bara avreagera sig, att få ur sig någonting, att kunna ta någon annans fel man har gjort för att kunna hävda sina egna och gömma. Och jag vill fan inte vara någon del utav det där, för det är som att det bara går som en tickande bomb. Man väntar på nästa person. Vem är nästa person? Ja, den har gjort det där, och sen bara hänger alla på. Nej. Och sen personer mordhot, hat. Kommentarsfältet stängs av. Det är aldrig det här lärorika, att man vill lära någon att bli bättre. Gå in och förklara bara, hallå, du gjorde det här fel, tänk på det här i framtiden. Och är det så att personen inte blir bättre, skärma bort den. Avfölj, låt den sitta där i det tysta. Och fortsätt på dina medier, utan att ens behöva nämna personens namn. Att pumpa ut problematiken, få människor att följa, inte såna där människor. Titta inte på det här. Men klimatet som är på internet nu, det är så toxic. Och jag mår så jävla dåligt utav det. Jag vill bara vara bort från det. Bara vara med mina barn. Bara känna kärlek. Vara med Jonna. Jag vill inte se det här. Vi säger att det här är person A. Vi behöver inte ta något namn på personen. Personen har gjort något problematiskt, omoraliskt eller kanske till och med ett lagbrott. Sedan kommer horder utav människor. Och det jag läser är inte konstruktiv kritik eller att man vill personen att bli bättre, utan det är personangrepp, det är hat och det är ibland dödshot, det är kränkningar mot familj, husdjur, människor runt omkring. Härskartekniker, att man bara vill trycka ner en människa. Och då tänker jag så här, någon annan gjorde fel, rättfärdigar det den personen eller dig, om det är du som har skrivit sådana saker, att gå in och göra samma sak? Bara för att någon annan gör fel så ger det inte dig något så här öppet mål att göra samma sak. För då vill inte du att personen blir bättre, då vill du egentligen bara fan vad bra att den här personen har gjort det. Skit, nu är det en shitstorm här. Nu kommer ingen märka när jag lägger in mitt dödshot här. Och då kommer andra människor som har lika jävla dålig moral hänga på där. Alltså, buff, järn, dött. Ni får ursäkta min långa jävla rant, alltså, men jag är så jävla trött på internet. Knack, knack, det är 2021 nu. Man ser inte ner på kvinnor. Man sexualiserar inte kvinnor. Man gör inte äckliga personangrepp på människor. Man mobbar inte människor. Man är mot människor utan anledning.
Man beter sig inte illa mot andra människor. Vad är det som är så jävla svårt att förstå? Vet ni vad det leder till när man trycker ner andra människor? Jo, till slut kan det leda till ett självmord. Vill du vara delaktig till det? Nej, slut med skiten. Alltså vad är det som är så jävla svårt att förstå? Alltså jag trodde vi hade kommit längre i utvecklingen. Det är inte 80-talet, det är inte 90-talet, det är inte 2000-talet. Det är inte 2010. Det är 2021. Alltså, jag kan inte fatta det. Varför vill man vara elak mot en annan människa helt utan jävla anledning? Varför? Och här kan vi se det bästa exemplet utav alla. Hur gick det för mig 2010, 2011, 2012, 2013 när jag betedde mig som skit och ingen sa till mig? Jo, jag slutade med att jag bodde i en fucking trappuppgång. Och jag slutade när jag betedde mig som skit emot andra människor. Och folk stod bara skratt och tyckte det var kul när jag gjorde det. Det slutade med att jag var punk, knarkare och i en fucking trappuppgång. Det var vad jag slutade. Okej, en liten bit in i Jockes rant så har Jocke svårt att hålla tillbaka sina känslor. Han blir väldigt upprörd, uppgiven och brister ut i tårar. Efter att han får se det här drevet av hat som Vlad får ta emot också är han väldigt tydlig med att problemet inte handlar om just Vlad. Utan han vill mer få fram att problemet handlar om att en person som har gjort bort sig, Vlad i det här fallet då, får ta emot sånt enormt drev av hat från sjukt mycket människor, vilket Jocke menar på kan leda till psykisk ohälsa och kanske så allvarligt som självmord. Rulla klippet. Ja, jag gråter kan jag säga direkt, ni som ser det, och jag anser inte att gråta är en svaghet utan snarare en styrka att kunna visa känslor. Jag har pratat med Vlad på telefonen och han mår inte bra. Det var panikångestattack efter panikångestattack och han fattar budskapet. Han fattar det har gått fram, han har gjort totalt fel, han har fuckat upp totalt. Och han säger inte emot det någonstans. Han fattar att det här var skit åt helvete och att ändra sitt tänk. Men att fortsätta nu, det är bara långt över alla jävla gränser. Budskapet har gått fram för länge sedan. Man behöver inte fortsätta det här för att få ur sig sin egen vrede. Och ärrar man en person för livet istället för att lära den här personen någonting vettigt utan den här situationen. Då får det bara totalt omvänd jävla effekt. Så snälla, lyssna på det här. Jag kommer aldrig någonsin stå bakom hans video eller det han sa i den. Men jag står inte heller bakom när man trycker ner en människa så pass grovt. När man skiter i om man vill lära människan någonting utav den. När man bara trycker ner den tills det blir psykisk oro. Tills man får panikångest. Jag står inte bakom det. Och jag är så jävla trött på de här dreven. Det finns ingen lagom. Det finns ingenting att lära människor. Det ska bara cancel. De ska bort. De ska tryckas ner. Och man bara väntar på nästa person. Och sviterna efter det här, det tittar man aldrig på. Man tittar aldrig. Lär sig personen någonting? Kolla tillbaka efter några månader. Har den utvecklats i någonting? Nej. Får man är på nästa person. Och nästa. Och nästa. Det måste sluta. Och när människor gör fel så måste man lära dem. Okej, så Vlad planerar nu en svarsvideo. Men innan den kommer ut så kommer han ut med en liten text på Instagram där han skriver så här. Okej, jag tänker inte låta mig definieras av en humoristisk video där jag uttrycker min åsikt. Inte heller tänker jag falla offer för att bli cancelled på något jag uttryckt mig om. Lär mig av mina misstag och utvecklas till en bättre person, det är målet. Alla gör fel, då gäller det att samla krafter kollektivt och rätta till det. Vilket är vad jag gör i skrivande stund. Så tack alla för era meddelanden. Särskilt ni som känner starkt för det. Jag har en stark röst, lika som många här. Hjälp mig att leda det rätt i en diskussion som har så många nyanser. Tack. Som jag sa tidigare så var det väldigt många influencers som valde att hoppa in i den här heta diskussionen. Vi har bland annat Alexandra Nilsson som postade cancelled. Hon vill inte ha någonting med det här att göra. Vi har väldigt många andra namn. Jag såg hur många som helst som postade Philips video. Men en av dem som faktiskt kommer ut med ett ganska viktigt budskap och en bra text istället för att bara reposta Philip Dickmans video var Samid Badran som skrev så här. Big up till Philip Dickman. På sätt och vis, även att det låter fel,
Men det kanske var en sån här händelse som videon du pratar om som gör att vi alla killar, inklusive mig själv, kan öppna ögonen för hur verkligheten ser ut. Det händer framför våra ögon dagligen. Killar får dansa, vara nakna, twerka, visa nipples och så vidare utan att de blir dömda. Jag kommer inte skriva någon bok om detta. Allt du säger är bara sjukt bra. Vill dock ta detta offentligt då jag uppskattar att du vågar stå upp för hur det ser ut idag. Vill inte framstå som någon ängel, men jag vill absolut att vi ska öppna ögonen och sluta se på kvinnor som sexobjekt. Okej, så vid det här laget har alltså Filip Dickman ökat med 50 000 följare på Instagram. 50 000 nya följare på Instagram. Det är sjukt svårt att växa över lag på Instagram. Så att få 50 000 på några timmar, det måste betyda att man har sagt någonting vettigt, right? Däremot Vlad Racer började sjunka på YouTube. Han förlorade ungefär en 3-4 000 subscribers. Jag är lite osäker på vad han hade innan, men jag vet att han hade 500k någonting i alla fall, ish. Kort efter det här kommer alltså Vlad ut med en video, en förlåt video, där han också säger att han nu har plockat ner den andra videon för att han inte står för den videon. Någonting jag kan tycka är lite konstigt eftersom att han sa någon timma innan på sin Instagram story att han inte tänker plocka ner den här videon och istället skapa en debatt. Jag vet inte riktigt. Har Vlad lärt sig någonting av all den kritiken han fått, eller var han så rädd att bli cancelled på YouTube att han tog ner den här videon och låtsas att han förstår? Jag vet inte. Jag kan inte spekulera i det. Det är någonting Vlad själv får. Det är någonting Vlad måste känna efter själv. Jag hoppas att kritiken han har fått har nått fram till honom och att han lär sig av det här misstaget. Jag personligen själv, om jag får spekulera lite, tror att Vlads kanal under en längre tid inte gått så bra. Därför så ville han sticka lite grann folk i ögonen. Han var beredd på det. Det säger han klart och tydligt i sin video. Han är beredd på att han kommer få kritik för det här. Han säger också att flera andra kreatörer kommer säkert prata om det här. Så han vet exakt vad han gör. Jag tror bara inte han var beredd på att det skulle bli en sån här stor bomb emot honom, att han skulle förlora så här mycket följare och så vidare. Men som sagt, det är bara spekulationer. Jag säger inte att det är så. Det är någonting som bara Vlad vet om. Men i alla fall, Vlad kommer ut med sin förlåt-video. Vi kan kolla lite på den också. All right, det här är ingen clickbait, utan jag gjorde bort mig. Ganska konkret så. Jag för ett dygn ungefär la ut en video där jag betygsatte tjejernas hur tjejer beter sig på TikTok. Något som jag ansåg var sexuellt. Videon var gjort ur ett humoristiskt perspektiv. Jag hade väldigt torr men ändå humoristisk approach till det. Jag står inte för det jag sa i den videon till 100%. Utan som vanligt i mina videos försöker jag skoja till det. Däremot inser jag att det var osmakligt och väldigt omodernt för mig att skämta på det sättet som jag gjorde. Det är inget som jag står för. Och idag efter så många samtal med så många av er. Tack alla ni som har skrivit och undervisat mig. Och gett mig perspektiv på det här ämnet, så vill jag bara säga att jag står inte för den här videon. Jag tog bort den. Jag tycker inte att någon kille ska sexualisera en tjej eller objektifiera det eller på något sätt finna humor i hur en tjej beter sig på nätet. Samma sak gäller väl tjejer, ni mot killar, hur ni beter mot killar. Jag uttryckte mig väldigt spontant utan att tänka till så mycket, för jag såg nog inte allvaret i det. Det är den bästa förklaring jag har, och det är ingen bortförklaring, absolut inte. Det är ingen bortförklaring alls. Och jag tänker inte skämta bort det som jag gjorde. Det som jag gjorde i sin helhet, betygsätta och sexualisera någon, är fel. Det är inte dit jag vill gå. Det är inte jag. Det är inte den jag vill vara. Och ni som känner mig vet att jag står för att vara ärlig, för att följa sina drömmar och må bra och absolut inte döma någon. Det är inte det som jag har byggt upp min kanal på. Det är inte det som jag har byggt upp mitt liv på. Hörrni, vi är framme vid grand finale och jag vet att ni vill höra mer om mina åsikter i det här, men jag tänker att jag håller mig till det jag har sagt i den här videon och pratar lite mer djupare om mina åsikter kring allt det här i min vodcast som jag har tillsammans med Tarsan. Det finns en länk till den kanalen i beskrivningen.
Men jag vill inte gagga för mycket skit här på nyheterna helt enkelt. Så att vi gör en episod som handlar om allt det här på våran vodcast. Prata lite grann om det där, våra känslor, vad vi tycker och tänker. Jag tror det blir bättre än att sitta här och bara spekulera massa skit i nyheterna. Vi avrundar med Filip Dickman som får avsluta nyheterna idag. Filip. Innan jag går och lägger mig har jag bara ett budskap till alla män. Nu är det många män som faktiskt stöttat min story, vilket jag uppskattar. Men det finns vissa män, nu pratar jag om de vuxna, inte småbarnen som attackerat mig. Nu pratar jag om vuxna män. Stora som små profiler är väldigt irrelevant. Ni har ofta samma kritik till mig och till andra som tar ställning mot det här typen av beteende. Ni säger att man är för arg. Min kritik var inte perfekt. Jag är för ilsken. Jag använder mig av personangrepp för jag kallar honom för idiot. Eller helt, ska vara 100% korrekt, jag kallar han för fucking idiot. Jag står bakom det. Jag förstår inte er kritik. Jag tycker att det han gjorde var fucking idiotiskt. Jag kommer kalla det för fucking idiotiskt. Han medvetet skadade kvinnor. Medvetet. För egen vinning. Så jag skäms inte överhuvudtaget. Ett, för att kalla han för fucking idiot, jag står bakom det. Två, jag skäms inte över min ilska. Tvärt emot tycker jag vi alla bör vara arga. Så jag kommer omfamna denna ilskan och skrika om och fucking om igen. Så var snälla, håll käften.